to get married is like climbing all the way on top of a volcano. You're at the top, and from now on it can only go down. No. Or you could just... A volcano could also erupt, and... Yeah, it's probably not at all like marriage. Att gifta sig är ungefär som att vara på en skön strand. Det är bara clean. Precis som att gifta sig. Den här sanden, den är bara vit. Så ren som ett giftmål är. Att gifta sig är som en resa till sjöss. Ut i havet. Man blir blöt och... Nej, det var inget bra. Det flödar kärlek, oh, när man gifter sig, oh, som ett vattenfall. Att gifta sig är som att åka taxi i Karibien. Det är vackert överallt och det är soligt och precis som att gifta sig, typ. Att gifta sig är som ett skydd för regnet. Man skyddar sig från allt det onda. Och... Nej, det här var inte heller vidare. Här i Karibien så blir man fin och solbränd. Men det tar tid, det tar tålamod. Samma sak är ungefär med giftermål. Ni kommer inte se på varandra och tycka att ni blir bara finare ju mer tiden går. Men ha tålamod. För att blir ni riktigt bruna för varandra. Jag tror den var bra faktiskt. Ha. Johannes och Susanna, ett stort grattis till er. Jag hoppas verkligen att ni har det extremt bra. Hoppas ni haft bra bröllop. Hoppas ni sa ja. Hoppas er bröllopsresa blir bra. Hoppas ert liv blir bra. I vilket fall som helst. Good luck. Gud välsigne er. Och ha det jättebra.